Vad gör ni? Jaha. Ja, snälla med. Jag fastnade, eller jag kom, skulle köra upp på ett ställe. Och där var det typ en sten som stod så här. Det tog tvärstopp. Men det gick så sakta så det är som inga problem. Nej. Det är som en drykning av stenarna. Ja, lite för lite snö. Ja, det är som att det inte satt sig det där som är under. Jag trodde att det här skulle sätta sig mycket mer. Nej. Fast det kanske du har gjort det, jag vet inte. Jag har inte varit här när det var ny snö. Nej. Men det går ju att köra. Ja, ja. Jag pratade med en på jobbet, de hade varit uppe vid Vännäs och kört. Så det gick ju bra som helst att köra utanför. Ja, just det. Ja, vi får väl lasta en helg och så får vi ut och jaga. Jag har ju plats för två. Ja. Jag har ju plats för två. Ja, exakt. Ska vi börja dra oss hemåt? Yeah.
Yeah.